Det är dags att summera 2016. Vad är du mest nöjd med under det år som har gått? Det är att vi har fortsatt att kunna växa abonnentstocken som vi har gjort i 6 år i rad. Det är ju fantastiskt. Och det bygger på att det finns en väldigt stark underliggande intresse för att lyssna på böcker i Sverige och i de andra marknaderna vi är på också. Så det tycker jag är otroligt kul. Och sen har vi har ju förändrat företaget ganska stort under året med hjälp av de här 2 uppköpen. Dels Mofibo i Danmark och sen dels Norstedts också här i Sverige, bokförlaget. Så att det har blivit en väldigt mycket större företag än vad det var för ett år sedan med väldigt mycket fler anställda. Så det tycker jag är jätteroligt och allting har gått bra så här långt. För bokbranschen i stort så brukar julhandeln vara ganska viktig. Hur funkar den för er del? Ja, men det stämmer ju. Det är ju så på förlagssidan. Man har Massolit och Norstedts har ju ungefär, jag tror, en tredjedel av sin försäljning under november-december månad. Så att sista kvartalet är ju väldigt starkt för förlagsdelen inom koncernen. Vilka titlar gick bäst? Ja, men Rabén och Sjögren lanserade ju den senaste Harry Potter-boken som gick helt otroligt bra. Och faktiskt blev den bästsäljande boken inom förlagsgruppen som helhet under året. Sen har vi ju Elena Ferrante. Det är 3 böcker nu som har släppts. Där 3 släpptes precis till julhandeln och har gått otroligt bra. Sen har vi under året med hjälp av Kvinnan på tåget då, som är Massolits pocket toppat faktiskt pocketlistan i Sverige. Så det är den mest sålda pocketboken under 2016 i Sverige. Var det någonting under året som inte gick riktigt som du tänkt dig? Inte någonting som riktigt sådär sticker ut, det kan jag faktiskt inte säga. Utan det går rätt så bra enligt plan faktiskt på alla marknader och med alla olika saker. Så att peppa, vi hoppas att vi kan fortsätta och liksom utvecklas enligt plan. Om man tittar på intäkterna för streaming så ökade de med 65% under 2016 jämfört med året innan. Hur har marknaden som helhet utvecklats? Tittar man i Sverige så är det ju en spännande utveckling som sker nu där det kom en rapport för några veckor sedan där Förläggarföreningen och Svensk bokhandlarförening berättade om att totalmarknaden för böcker i Sverige gick upp med några procent under 2016. Men hade det inte varit för de strömmande abonnemangstjänsterna så hade totalmarknaden faktiskt gått ner. Så att vi kan se där att vi har en positiv nettoeffekt på liksom bokmarknaden som helhet i Sverige och tillväxten. Så det är ju extremt glädjande och ser man på den specifika ljudboksdelen av den svenska marknaden så står ju Storytel för 85% ungefär av den. Så att när den växer så är det ju mycket vi som är lokomotivet för den tillväxten. Tittar man sedan utomlands så kan vi se att under 2016 så ökade andelen utlandsintäkter på Storytel från 30% till 38%. Vilket är jätteroligt. Det är helt i linje med vårt mål att inom 2 år ungefär nå 50% av intäkterna utomlands. Och tittar man på de marknader som har växt mest där så är det ju då Norge, Danmark och Holland som vi har bäst fart på. Och speciellt Holland är ju extremt roligt nu att se att vi under 2016 lyckades tredubbla försäljningen där. Och jag tror personligen att det kan bli ett nytt svenskt, nytt Sverige för oss egentligen under de närmaste åren. Det finns en enorm möjlighet att växa abonnentstocken där och få ett väldigt bra mottagande från kunderna. Er traditionella bokförlagsverksamhet, hur utvecklades den under 2016? Ja, intäktsmässigt var den ju ganska stabil kan man säga. Norstedts och Rabén och Sjögren hade ju ett väldigt starkt år 2015 med Millennium 4-titeln, alltså fortsättningen på Stig Larsson som var årets största bok i Sverige. Så att, intäktsmässigt så var det ganska stabilt. Något nedgång på Norstedts, Rabén och Sjögren och Massolit också något nedgång på intäktssidan på grund av att vi då la ner illustrerade fackboksutgivningen. Men tittar man lönsamhetsmässigt så ligger vi otroligt bra till både på Norstedts, Rabén och Sjögren och även på Massolit, vilket är glädjande. Efter alla dessa förlustår som förlaget hade så har vi äntligen kunnat se att vi får en bra lönsamhetsnivå där. I början av februari så köpte ni facklitteraturförlaget Contentan. Hur passar deras innehåll in i ert erbjudande? Ja, men jag tycker det är superspännande för att de har ju drygt 400 alltså managementböcker, ledarskapsböcker som de sammanfattat till 8 sidor, vilket blir ungefär 40 minuter ljud. Jag tror väldigt många efterfrågar just det här att kunna få managementböcker i ett kortare format. Och det är ju det som vi har möjlighet
och erbjuda kunderna här nu. Så det kommer ju komma ut under året och bli en jättespännande ny satsning. Tidigare har ni förvärvat förlagen Norstedts och Massolit och ni har också den här satsningen på Storytel Originals. Varför är det så viktigt för er att säkra ett eget innehåll? Ja, men det är egentligen två anledningar. Dels det jag var inne på innan, att vi vill ju se till att vi har riktigt mycket bra ljudböcker i tjänsten. Och ljudboken är ju fortfarande en ganska ny företeelse. Det finns väldigt mycket fler fysiska böcker som ges ut än vad det finns ljudböcker. Så där vill vi ju öka volymen och kvaliteten på de ljudböcker som kommer ut till Storytels kunder. Och sen är det också en ekonomisk del, att när vi nu liksom har så pass många kunder som lyssnar och så många böcker som lyssnas på i tjänsten, så är det ju en bra ekonomi för oss att en del av de böckerna som lyssnas också är vår egen utgivning. Ja, om man tittar på er verksamhet i utlandet, så under fjärde kvartalet så vände ni verksamheten i Danmark och Norge till vinst. Vad var det som låg bakom den utvecklingen? Ja, det är ju egentligen liksom volymen i abonnentstocken primärt som är det som driver det. Norge har vi bara varit igång i 2,5 år och lyckats med liksom väldigt, väldigt effektiv team. Det är faktiskt bara 2 personer som jobbar i Storytel Norge. Så lyckas vi liksom nå väldigt bra framgångar och öka abonnentstocken hela tiden. Så att där ligger det bakom egentligen, att vi ganska snart kunde liksom vända till vinst. Sen tittar man på Danmark, så hänger det ju faktiskt ganska mycket ihop med den prishöjning som vi gjorde i somras. Det var svårt att liksom kunna driva en lönsam tjänst både för Mofibo och Storytel i Danmark med ett väldigt, väldigt lågt pris. Så att där har vi nu en rimligare marginal. Den är inte riktigt på samma nivå som i övriga länder, men en helt okej marginal som gör att vi kan också göra vinst. Vilket tror du blir nästa land att nå lönsamhet? Ja, det får ju bli Holland då, men jag tror inte att det kommer ske under 2017, utan som jag säger ska vi nu växa Holland väldigt, väldigt kraftigt även under det närmaste året och satsa mycket på såväl innehåll som marknadsföring. Vilket gör att jag tror att Holland kan bli ett land som blir lönsamt kanske 2018 istället. Om man tittar på er fortsatta utländska expansion, vad kan du säga om den? Jag kan säga att vi är igång och planerar för lansering av ett antal marknader och kommer under våren att berätta mer om det. Så att, det kommer hända mycket kul där de närmaste åren och det kommer nyheter om det framöver när vi är redo liksom att dra igång. I början av 2017 så släppte ni den engelska versionen av Harry Potter-böckerna med Stephen Fry som uppläsare. Vad fick de för mottagande? Ja, men det har ju varit ett fantastiskt mottagande. Det är väldigt få engelska böcker som når upp på topplistan totalt sett på Storytel, men samtliga de böckerna har faktiskt gjort det. Så att Harry Potter är ju en otroligt starkt varumärke som fortsätter att liksom attrahera kunder, och även fast filmerna har funnits ute nu i många, många år och många har sett dem, så vill man ändå återkomma till böckerna. Och Stephen Fry som inläsare där är ju fantastiskt, vilket gör att liksom, även den engelska versionen kan få en bra publik. Och så ska det komma en svensk version också. Kan du ge några ledtrådar om när den kommer och vem som kommer att läsa in dem? De kommer att släppas successivt under året. Än så länge kan jag inte säga så mycket om vem det är. Det kommer vara hemligt och vi kommer liksom försöka göra det till en liten grej av att liksom annonsera den här inläsaren. Så att det kommer bli bra. Det kommer bli en otroligt bra inläsning av Harry Potter-böckerna, och vi har väldigt höga krav på oss från Pottermore som äger rättigheterna. Det är ett nålsöga man ska igenom för att kunna få göra ljudböcker till Harry Potter-böckerna. Så att det är ett otroligt spännande samarbete. Mm. Om vi avslutar med att prata lite om 2017, vad har du för förhoppningar på det här året? Ja, men det är fortsatt tillväxt på samtliga marknader. Jag hoppas ju att Holland då, som jag sa innan, ska kunna bli en marknad som verkligen exploderar här under året och blir riktigt stor. Men att fortsätta tillväxten bra även i Sverige och Norge och Danmark. Att komma igång nu på riktigt i Polen och Finland efter 1 år. Vi har ju bara varit igång där i 1 år, men vill ju kunna se att vi får lite traction och får igång abonnentstocken, förstår vilken lokal kund det är som faktiskt gillar Storytel där. Mm. Och sen på förlagssidan så har vi ju några otroligt spännande släpp under året. Dels kommer ju Paula Hawkins nya bok, alltså hon som skrev Kvinnan på tåget, som var en enorm succé under 2015 och 2016 världen över. Hon kommer med en ny bok här i vår som vi släpper på Massolit. Och sen kommer ju Millennium 5-boken, inte minst då efter sommaren, som blir otroligt spännande släpp som kommer ske över 20 länder tror jag, simultant i september.
Så att det är mycket spännande på gång, plus de här nya länderna då som vi hoppas kunna berätta mer om snart. Tack. Tack själv.